Världens husdjur är det största eventet som Heart Lake City någonsin arrangerat. Det kommer att bli ryttartävlingar, en hundshow, djuradoption, hästskötsel, djurvård och mycket mer. Det här kommer absolut att sätta vår stad på kartan. Åh nej! En av de snyggaste jag gjort, om jag får säga det själv. Bara några tassavtryck till. Va? Jag menar inte såna. Scarlett! Dumma hund! Förlåt! Nu är jag snart klar med kakorna. Inte illa. Ursäkta! Hon håller på att tränas. Bra sätt att få vänner på, Olivia. Nu är den på plats. Kan ni få höra mer av mig imorgon på tillställningen för världens husdjur? Fantastiskt! Men hur blir det med min hamburgare? Ta de här, Andrea. Jag har ringt på dig i 5 minuter nu. Jag undrar om Beyoncé började så här. Wow! Åh nej! Var kom den där hunden ifrån? Duktigt, Bella. Det står guldmedalj skrivet över det där hoppet. Jag är inte så säker på det, Mia. Gingersnap är nämligen mästare. Må den bästa hästen och ryttaren vinna. Tack, det ska vi. Lugn, Bella, lugn! Var tog den där hunden vägen? Förlåt. Min häst blev så skrämd av hunden som sprang förbi, så den slängde upp mig i trädet. Åh nej. Är du... Mia? Ja, Olivia. Ja, och allt det här är mitt fel.